För mig så, säger man bröstträning så är det bänkpress. Big Pride and Joy hela karriären. Jag tycker det är kul, det är en bra övning, funkar på det mesta. Så den tänkte jag ta sist idag. Betänkt att träning dödar muskelvävnad, så är ju inte lösningen att vara här i 2-3 timmar, utan vi ska vara här en lagom lugn stund, köra jättehårt så kroppen fattar att här gäller det att växa, och sen ska vi gå hem och äta massa bra grejer. Förr i tiden så värmde man upp på 170 bänk sådär. Vi hade en stång där det alltid var 170 kilo på, och där börjar man. Så man körde lite sakta första repsen och sen var det klart. Och helt otippat så har man massa axelskador idag. Men nu är man lite gammal och sliten, så då får vi börja här i hantelstativet och kämpa oss uppåt. Vad vi vill nu se nu när vi kör igenom träningen, vi tar en lite basic grejer så här först. Det enda en muskel kan göra det är att dra ihop sig, den kan kontrahera sig. Det är absolut det enda den klarar av. Och det vi vill åstadkomma, det är en kontraktion med jämn belastning genom hela draget. Så de övningar som tillåter det är de vi försöker hitta. Och det vi vill åstadkomma då, det är alltså kontraktioner med olika hastighet i olika belastning. Men där flertalet av de kontraktionerna ska vara under typ 5 reps. Så förr i tiden då tyckte jag allting som var över 5-6 repetitioner, det var högreps. Idag håller det väl inte riktigt för det, men lite skämt, lite allvar. Vi ska försöka dra isär en muskel och kontrahera den med så tung belastning det bara går. Och sen jobbar vi oss upp med olika hastigheter och olika vägar dit. Men det finns ingen som helst anledning att köra så här 10 stycken sådana, 10 stycken sådana, 10 stycken sådana. För det enda muskeln gör det att den arbetar i samma frekvens och på samma sätt hela tiden, och det är inte optimalt. Vi börjar väl här, lite försiktigt. 25 kilo, ja. Nu för tiden när man tränar så måste man alltid ta bort mobiltelefonen ur fickan. Då har jag krossat några stycken sådana. Det problemet hade man inte innan. Det är så här att hantelpress har jag inte kört på länge. Jag tränar ganska hårt nu inför en filminspelning som börjar om några veckor. Så jag har kört på mitt egna gym med mina egna grejer och kört faktiskt rätt mycket bänkpress en period. Så vi får väl kort och gott börja här idag och känna oss för. Så glömmer vi inte att prenumerera på det här. Prenumerera. Nästan lite svårt när det blir så lätta, för det blir fladdrigt. Ja. Än idag hemma, de hantlarna jag använder. Jag har 3 stycken. Jag har första setet på 50, sen är det 62,5 och sen så är det 72,5 och så kör jag 3 på dem och sen så är det dags för stång. Ja. Anledningen till att man använder hantlar istället för skivstänger, det är att hantlarna ger er en möjlighet att öppna upp på ett optimalt sätt, få maximalt sträck och sen få en så stor kontraktion, alltså att man kan gå ihop på ett annat sätt och du kan styra belastningen lite grann genom att justera bågen på hantlarna. Hur mycket tricep och hur mycket bröst man vill använda. Själv så körde jag egentligen bara 2 övningar när jag hårdkörde. Det var bänkpress och sen tunga hantelpresser. Det du inte kan åstadkomma med dem kommer ingen fancy maskin göra heller. Nej. Så du körde varannan gång eller något sånt? Eller vad? Nej, jag körde nästan alltid det tyngsta med skivstänger bara för det är lättare att kontrollera sådana tunga vikter. Ja. Och sen förr när man var riktigt stark, då vägde ju hantlarna kring 100 kilo. Och det är ganska mäckigt att lyfta upp dem. Många gånger så såg man stjärnor när man väl fick upp hanteln hit och skulle börja sättet, så därför var det bättre att köra slut på sig lite grann med skivstänger och sen köra hantlar. Nej, men jag ser det, bara fortsätta bortåt här. Ja. Anledningen till att det bråkar lite i axlarna, för det är som sagt, bröst har alltid varit någonting som jag tyckte var roligaste. Egentligen roligare än armträning. Jag vet inte varför. Det vart med en gång så att bänkpress var det jag tyckte var kul. Jag gjorde 100 kilo första gången jag testade och 200 bänk när jag var 19. Men sen så på mitt sista VM på världens starkaste man i Anaheim var vi inte i. Vi var i Charleston var vi i. Nej, vi var nog i Anaheim. Så hade vi en övning som heter safe lift. Man skulle pressa en vikt som hängde ner. Det ser ut som ett ok ungefär man skulle pressa över huvudet. I finalen där. Och en av de där lyften på slutet tappar jag balansen på så den far bakom mig. Och det kraschar till något som fasten i axeln. Och sen till min stora förvåning så fungerar den rimligt bra
resten av finalen. Men sen när jag kom hem så lossnade hela rotatorkuffen sen. Så sen dess så får man ha lite mer respekt för det här med uppvärmning. Ja. Det ser lite konstigt ut tycker kanske folk, jag ligger med fötterna i luften. Men det är för att jag vill ligga så platt som möjligt på bänken. Ju plattare jag ligger på bänken, ju mer bringa får jag in. Och ju mer jag bryggar upp så här, ju mer använder jag axlarna. Och min erfarenhet är att om jag kan träna upp så är jag riktigt stark när jag ligger platt. Så får jag en bra effektökning sen när jag väl bryggar upp. Okay. För annars så slutar det med att man blir inte stark nog i bröstet, utan bara i axlarna runt omkring. Alla de här skrytvikterna jag brukar nämna i bänk, de fick jag upp efter att jag egentligen var skadad första gången. Och började inse att jag kunde träna med lite mindre belastning om jag låg platt på bänken. Till slut var jag lika stark när jag låg platt som jag var innan jag bryggade. Och då när jag började brygga igen så fanns det 25 kilo till att hämta. Du kombinerar aldrig bröst och armar? Du separerar dem oftast? Ja, det gör jag. För mig när jag kör bröst så har jag alltid gjort så att, men det har också att göra med att jag varit lite nördig på det. Jag tycker det är roligt, så jag har alltid haft bröst dag 1. Man tenderar till att vara lite piggare dag 1 på träningssystemen. Så jag har ofta kört bröst och tricep tillsammans. Och sen så har jag kört arm eller bicep då, tillsammans med axlar 3 dagar senare och rygg däremellan. Men det har också att göra med den sporten jag tävlade i, så jag tränade ju för att få bättre resultat på tävlingarna. Och just armarna var så pass bra så de behövde jag inte fokusera så mycket. Annars är det optimalt och tror jag att köra dem tillsammans. Okay. Men i mitt fall så i säkert 20 år så har det varit bröst och sen avslutar jag med lite tricep. För tricep får väldigt mycket stryk medan vi håller på att göra det här. Är det någonting som du ser som folk ofta gör fel på den här övningen? Det jag egentligen tycker är det vanligaste felet som många gör när man tränar bringa, det är att man ofta kör samma typer av belastning i övning efter övning. Men det är någonting som inte bara är för bröst utan det är egentligen för de allra flesta övningar. Att man ska egentligen träna i olika vågor, men det menar jag att du har en tung våg där kanske alla lyft ligger under 5. Så nästa våg ligger alla lyft mellan 5 och 8. I tredje vågen kanske mellan 8 och 20. För då får alla olika fibrer en chans att jobba med det de är bäst på. Sen åker man hem och så får det växa. Annars, de vanligaste felen på just bröst är ofta att man har belastningen för högt upp. Ska du spänna bröstet så gör du det så här nere. Det här bröstet jobbar. Man gör inte så här. Utan de flesta jobbar alldeles för högt. Fy fan. Kom igen nu. Så någonstans så märker man också, om man får vara ärlig mot sig själv, dagen efter hur bra man har tränat. För att om man har övningar som passar en själv så ska du ha en jämn och fin träningsvärk i den muskel du har tränat. Och det är som nu, vi har lagom börjat här. Men redan så är pump som de säger, jag har bra tryck i hela överkroppen, så för mig passar de här övningarna. Och då finns det egentligen ingen större anledning att byta massa övningar. Så därför så är för min del, jag körde ofta bara 2 övningar. Hantelpress och bänkpress. Och sen så lekte jag med allt annat någon gång ibland bara för det var skönt att bryta mönstret. Ja, okej. Alltså så det var ditt pass liksom, de 2 övningarna? Ja, okay. Och sen tungt. En timme? Ja, men då var det ju rätt hård belastning istället. Men idag kör vi några fler övningar, bara för att visa lite då. Idag kör vi lite mer, idag så pratar vi tufft men vi kör lite snällt. Ja. Utan vi kör, vi håller oss till en rejäl uppvärmning på hantlar, sen ska vi gå bort och köra skivstång. Och sen så pumpar vi igenom kroppen med 3-4 olika andra övningar. Jag blir andfådd och svett på det här. Inte bra. Det som har varit tråkigt tycker jag nu när man har lite skador och grejer att dras med, det är att förr i tiden så hade man bara ett enda fokus och det var att lyfta vikten kort och gott. Då så får man liksom känna efter 3-4-5 grejer först. Det funkar, okej, då lyfter vi. Ja. Man får vara så lite försiktig.
Och det man gör är, när man börjar bli trött sen, det är att på vägen upp så tiltar man in hantlarna lite grann. Så att de vill falla in av sig själv. Och medan de faller in så trycker man utåt sidorna istället och låter, så istället för att dra in hantlarna så här så tiltar man in dem och håller emot och låter dem falla ihop när det blir tungt. Okay. Så när jag är här, då bara viker jag in dem. Så. Om du har en riktigt tung vikt, så det verkar som att gå för full maskin bara för att kunna lyfta den, så är det mycket skönare att kunna ha vikten lite längre ut åt sidan och sen tilta in den så den faller in, än att behöva komma in med vikten och pressa den rakt upp. För då känns det som den ramlar in. Svårt att förklara, men testa det. Och det har varit någonting som har gett mig ganska bra resultat. Brukar du göra 3 set eller vad säger du? Alltså den gyllene sanningen från förr är att du får aldrig köra mer än 11 set bröst eller 10 set armar. För sen går det baklänges. För då hinner inte kroppen med. Och då menar du med 10 set, alltså inte bara den övningen utan alla övningar? Sammanlagt, från det att uppvärmningen är färdig och du slår på lite adrenalin och börjar ta i. Då har du 10 set på dig till det ska vara färdig. Sen när man lägger 1 eller 2 kabelövningar efteråt som lite stretching. Men de sliter inget här uppe. Det kräver inte att du gasar någonting. Och jag har alltid använt mig av ett gammalt hedligt system som vi uppfann, jag och brorsan. En kille som heter Rubbe. Vi jobbar efter lära kroppen veta hut-metoden. Om den inte växer efter det här, då åker vi hit och så gör vi samma sak ännu värre nästa gång. Så den ska bara lära sig veta hut och bli starkare. Det är det hela konceptet bygger på. Men då är vi klara med denna? Jajamän. Sparar vi bänken en litet tag till? Eller? Jag tycker vi tar bänken idag egentligen till sist. Till sist, ja. Tänkte att jag skulle passa på att köra lite rak smittpress. Det här är egentligen en övning som jag aldrig körde förr. Det är också den övningen som jag har skadat mig mest i av alla. Men just här och nu så har jag använt den en hel del för att den hjälper mig att rehabilitera de problem jag har just nu i en axel. Så motvilligt så kör jag några set i smitten. Okej. Men vad är det som har skadat dig med den här maskinen då? Det som skadade mig med en smittpress i slutet på min karriär när jag kom hem efter en olycka på världens starkaste man. Jag visste inte riktigt vad som hade hänt. Fick en vikt som ramlade bakom mig. Och då körde jag den här för att rehabilitera axlarna. Men problemet var att jag hade rätt mycket vikt på. Och när man får på en vikt över 200 kilo på den maskinen jag har hemma, då börjar han kärva. För han böjde ihop sig lite. Så liksom stannade stången i mitten. Och sen fick jag kämpa som ett djur för att få upp den där, för det kärvade i maskinen. Och sen när jag skulle lyfta in den i stativet igen, då lossnade rotatorkuffen från benet, eller den senan gick av. Och sen så har det varit en kavalkad av roliga axeloperationer sedan dess. Ja, men den här maskinen har jag lyckats ta sönder mig flera gånger. Det tråkiga är att varje gång jag tagit sönder mig ordentligt så har jag fått använda samma jäkla maskin för att köra rehabben i sen. Har du kasserat den smittmaskinen hemma nu eller? Nej. Okej. Men det är också skillnad. Nu tränar man ju för... Jag tränar för att jag tycker det är roligt. Jag tränar lite för fåfänga skull. Jag tränar lite för filmjobb och sånt jag har. Ja. Och sen så är det mitt sätt att leva. Det här är jag på något vis. Men om man jämför med hur det var förr. Förr var det träning på en helt annan nivå. Ja. Jag hade ju huvudvärk varenda dag när jag gick från gymmet. Anledningen till att jag just nu använder den här är för att den här hjälper mig att styra kurvan på var stången går upp och ner. Då kan bröstet få jobba utan att axlarna ska hjälpa till. Så det hjälper mig att rehabilitera skador. Om du använder bänkpress så är det ju väldigt mycket bröst men också jättemycket axel som ska jobba tillsammans. Ja. Så därför jag kör bänkpress sist nu när jag inte har ingen kraft kvar i rörelsen längre. Det här är en övning som jag tycker är annars använd på rätt sätt, som kan bygga en riktigt bra både effekt och muskelutveckling. Att jag gör som halva rep, när du kommer ut just med en stång härifrån och upp,
så är det nästan inget bröst, utan det är mest axel. Så för min egen del så jag får fokusera på den här biten och så driva ifrån med bröstet upp hit någonstans. Jag vill att en muskel ska jobba hela tiden. Jag är inte så mycket för alla övningar där man till exempel alternerar sig, en vilar och en tar i, utan jag vill att den ska vara så här anfall och sen ska det vara slut. Och genom att vända lagom när bröstet egentligen slutar jobba, bara gå ner igen och trycka ut det, så har jag fått bra resultat. Sen självfallet om man kör singlar och dubblar, alltså jättetungt, då blir det bara pang ner och sen låsa ut. Det är en helt annan sak. Sen har jag nästan alltid tyckt för att få bröstträningen att fungera så kräver det att man kör väldigt mycket motsatsen, alltså att du kör väldigt massa rodd. Tung rodd för övre rygg. För att det stadgar upp bänkpressen en hel del. Har du 2 stora kuddar som ligger på bänken som man nästan kan lägga tricer på lite när man går ner, så det finns en hel del effekt att hämta där. Som jag sa, jag trodde att bänkpress skulle vara det jag skulle fokusera och tävla på. Sen så kom strongman och så var det där istället. Men jag har alltid tränat mycket bänk för nöjes skull, och även om strongman kanske är, jag tror jag tävlade i bänkpress 3 gånger på mina 15 år i formen av strongman, och då brukar det vara Sadruna Savikas och stora Big Glenn Ross från Irland och kanske jag som var med där och pucklade på varann. Och då körde man en förfärlig massa tung rodd bara för att få upp trycket i bänken. När gjorde du rodden då? Då körde jag egentligen 2 dagar isär. Bänkpress jobbar, det är allting som jobbar däråt. Men du måste även vara stark på baksidan för att stabilisera upp allting. Precis som det är yin och yang hela tiden. Ska du vara stark i ryggen så måste du ha en stark core. Och tvärtom. Pratar mycket så jag ska få ner pulsen, men det är inte ingen som ser att jag är precis helt andfådd. Det jag gillar med stången och med smitten det är att du kan liksom brassa på med hela batteriet. Hantlar, det är precis det som är fördelen med hantlar, att du kan styra vad du vill jobba med, men det är en väldigt god känsla när man har mycket effekt och bara ladda på full fart framåt. Det vanligaste felet är att man blir stark i axlarna och blir lite överdrivet så här, men att bringan inte växer ut någonting. Det vanligaste felet jag ser folk göra, som är förvånande med, det är att de kommer upp och har stången här, och sen när de går ner så gör man nästan så här. Yeah. När du gör det så blir det helt platt i bröstet, slår nästan ut bröstet, och sen när du ska pressa upp så kommer det stanna här någonstans. Istället för att gå ner, bygga tryck i skuldrarna mot bänken, bak, och liksom dra isär bröstet så långt det går för att sen trycka ihop bröstet så långt det går. För annars det enda som kommer hända är att du bara använder främre deltat hela tiden och tricep. Och även om det växer så orkar det väldigt sällan att lyfta några tunga vikter. Utan lära sig en vettig stomme hur man gör en vettig bänkpress och sen bygga på den så du verkligen använder bröstet i. Vad ärlig vi vill själva, försök att öppna upp bröstet och dra ihop bröstet. Och sen använder man så mycket vikt det bara går, men det ska ändå vara en vikt som ni pallar med. Jag kör en till på det här bara för det är roligt, och sen så byter vi övning. Ja, det är bra. Vad kändes det där? Officiellt helt slut känner jag. När man börjar bli trött då får man den här känslan att man lyfter ut det, så känner man så här, det här är lätt. Och sen 3 reps senare inser man, nej, inte alls lätt, det är jättetungt faktiskt. Man är jättekaxig, 2 reps, sen bara, nej, nu är det färdigt. Torka av maskiner och sånt är ingenting du brukar göra? Jo, det brukar vi definitivt göra. Det här gamla hedliga som vi hade förr, det som ser ut som bilverkstad. Ja. Men även där är det liksom, hygien ska man sköta, det är ändå typ vår arbetsplats. Vi var där jämt. Dels en egen värdighet och sen en respekt mot alla andra. Det finns ju ett och annat ord i Bibeln som faktiskt är bra också. Behandla omgivningen som man vill bli behandlad själv ungefär. För er som
är intresserad av träning får inte missa nästa avsnitt, för då ska vi ha ett riktigt armspecial där jag, Kalle Lane och min grabb då, David Samuelsson, ska köra ett rejält armpass. Vi kommer förmodligen bryta en förfärlig massa arm efteråt och köra en hel del greppträning, för det är så vi brukar göra. Och sen, glöm inte att prenumerera. Jaha, är det bänk nu eller vi kör en grej till emellan? Innan vi tar oss an bänkpressen så måste vi bort i lekhörnan här och se vad de har för... Och det är ganska skönt att göra någonting där man är nollad på och inte har en aning om. Och vem vet, hittar jag något riktigt bra kanske jag köper en sån. Vi gör oss på den här. Först får man göra vigghetstestet och se om man överhuvudtaget kommer in i aset. Då. Kanske det. Känns den bra? Det jag testar när jag gör så här på en ny maskin, då vill jag först se att jag får ett bra streck. Och här har jag egentligen fullt streck för mig i den här. Så att jag hade inte sänkt en hantel längre än så här. Sen när jag kommer upp, precis som det blir på den här, så vill jag egentligen se att bröstet kommer upp och dras åt så här. Så den här känns lovande. Okay. Vi lastar på lite får vi se. Kanske ett blivande köp. Uttalen om några sätt här. En sak som jag glömt att säga, som är väldigt viktigt, det är att bröstträningen är, framförallt i bänkpress och riktigt tung hantelpress, så ligger det en hyfsad skaderisk i. Och skaderisken är ju bröstavrivningar. Vi har ett muskelfäste där i bröstet som är skört. Och det ska vi vara väldigt försiktiga med. Så har ni träningsvärk eller har ömhet i det här området eller känner något märkligt här när ni tränar bringa, ta då en vecka fritt. Det är samma sak med bicep och bicepsavrivningar. Alla övningar där ni startar, där det går tungt i början och lättare på slutet, är väldigt drabbade för muskelavrivningar. Så jag vill att det ska vara ett jämnt motstånd genom lyftet, att det ska egentligen vara lika tungt hela vägen ner, hela vägen upp. Då kan du gå på riktigt hård belastning. Och ska man vända på det åt något håll så är det bättre i så fall att det går tyngre på slutet och något lättare i början. För skaderiskens skull, även om jag inte tror att du får så mycket muskler då. Men just det här att vara noga med att ni får ett bra streck, men ifrån strecket så pressar man igång. Man slår inte igång. Precis som man aldrig gör så. För det är som de säger, det är lätt att komma in i problemen, men inte så lätt att ta sig ur dem igen. För bröstavrivningar, det är svårt att repa. Och det är väl därför man nästan jämt, när man kör tungt, kör på grejer man känner igen. För att då vet man. Och det kan vara sådana löjliga grejer som att när man var riktigt stark i bänk, då körde jag bara bänk på de bänkarna som har samma bredd och allting. För det räcker med att det är bredare eller smalare. Och när du går på maxvikter så blir det annorlunda. Jag var 16 tror jag när jag började köra bänkpress. Då trodde man inte att man skulle sitta här när man var 54. Det är hans fel mycket av det. Vad är han skyldig till? Såg en film som den här snubben hade gjort. Jag skulle tro att jag var 15-16 år då. Det hände i samma veva och sen började brorsan önska sig en skivstång. Och liksom, men det var ju i samband med att man såg Arnold första gången. Jag tror nästan hela min generation som är på gymmet har att tacka Arnold, Frank Colombo, Lou Ferrigno och hela det gänget som startade den här karusellen. Jag tycker fortfarande att den generationen, det de gjorde var coolt. Nu är det som att, jag vet inte, jag gillar det gamla bättre. Ja. Var mer hardcore. Jag tror jag kan typ varenda replik i den filmen än idag. Kan du det? Ja, nästan. Vad är favoritrepliken då? Conan, what's best in life? Conan! What is best in life? To crush your enemies, To crush the enemy, see them driven before you, to see them driven before you, and to hear the lamentation of the women. and to hear the lamentation of the women. That is good.
That is good. Det här är också någonting jag gör lite grann med flit nu för tiden. Förr i tiden då vilar man mellan sätten tills det var dags och man kände att nu har jag fullt batteri och så kör man igen. Totalt helt slut. Men det där tog bra. Ja. Idag så går jag på dem lite för tidigt. Och då slipper jag ha så mycket vikt och med det så sänker jag också skaderisken en hel del. Just det. Men än en gång, det beror alldeles på vad man ska försöka uppnå. Som idag försöker jag hålla en hyfsad form, jag försöker vara rimligt stark. Till så säkra förutsättningar som möjligt. Om någon sa att du får X pengar om du är så stark du bara någonsin kan bli om 1,5 år. Då skulle jag lägga om träningen helt, men då är ju oddsen ganska stora på att man går sönder på vägen dit. Ja. Och frågan är, vid min ålder, hur? Mycket pengar är det värt? Ja, precis. Jag tror jag har gjort 10 operationer. 10 operationer? Jag tror jag har sytt fast 11 senor. Jag drog bägge bicepsfästen medan jag tävlade. Det var väl 2001. Efter VM drog jag en och sen så på tävlingen jag gjorde comeback så drog jag nästa. Och sen så höll jag mig, sen var det mest vanliga ryggskott och diskbråck och hej och hå och allt sånt här. Men största haveriet gjorde jag i samband med att jag la av rotatorkuffen och drog av 4 senor på den. Smittmaskinen? Ja. Så sydde jag fast dem och så drog jag loss dem igen och sen sydde jag fast dem igen och sen höll jag på sådär. Och sen så fick jag göra en likadan operation på höger axel och tada! Here I am. Men bicepsfästena, alltså känner man någonting innan det händer eller liksom, är det någon förvarning eller bara händer? Nej, just bicepsfästen och så, just den kombon att vi hade en sport som testar väldigt mycket armstyrka. Och så hade jag lätt för det, jag hade över 60 cm runt armarna på den tiden. Och det ska ju någonstans vika sig. Ja. Och då var det senare så mycket av. Men du, för att svara på din fråga, jag kände ingenting. Nej. Pang. Alla övningar du har, det kan ni se på vårat armspecial nästa vecka. Så fort ni har handflatan uppåt så ska man tänka sig för lite. Och det är ofta i våran sport så var det ju bilvält och däckvält och massa andra jättegenomtänkta övningar vi gjorde som... Jag är så trött nu så att det hjälper inte om vi tar bort alla vikter. Känns det som. Då ska vi göra något annat tycker jag. Är det bänken nu eller? Nu är det är det bänk. Ja. Det är bara frågan om vi orkar stången nu. Ja. Jag får kanske köra den istället då. Ja, om du har träning som intresse så är träningen bara en del av livet. Allting kretsar ju lite grann kring det här. Och någonstans så måste man göra en massa objektiva bedömningar. Så här. Mår jag bra? Är jag lycklig? Äter jag som jag ska? Liksom. För många gånger, som jag har levt på det här, så jag har lärt mig att vara väldigt observant. Så många gånger så ser man mönster som går igen. Att börjar jag ha massa negativa tankar och börjar jag tycka maten inte är så god, då är det ofta för jag är övertränad. Eller att jag har jobbat för mycket, alltså så kroppen aldrig går ner i varv. Så jag brukar tänka att det är 2 saker man ska vara extra observant för på gymmet. Det ena är, går det lite för bra? Går det lite för bra så håller du förmodligen på att bli sjuk. Okej. Det är oavkortat så. Och då är det klokt att ta ett par dagars vila. Det är oskriven lag. När det går som bäst, ta en vecka fritt från gymmet. Aha. Och nästa sak är motsatsen. Om det är som lite grann idag när man känner att det går egentligen bra men jag känner att jag är sliten i allt. Då är det ett svar. Ta 4-5 dagar fritt från träning. Ät mer mat än vanligt. För då snurrar allting igång igen. Ja. För oss som har kanske haft det har varit en välsignelse och en förbannelse att man har varit lite för plikttrogen. Det är att man kämpar ju på till man nästan springer in i väggen varje gång på gymmet innan man inser sig okej, jag måste vila lite grann. Ja. Så det tycker jag ni ska tänka på. Nästa sån här grej som ofta accelererar en negativ spiral där man kommer till gymmet och sen så är man lite seg. Och när man är seg då orkar man inte brassa på så hårt, så då kör man lite länge istället. Vilket är det absolut sämsta man kan göra. Är man trött och sliten, då är det bara fläck den halva träningssystemet. Och sen kör ni den halvan som ni behöll benhårt i en halvtimme. Ja. Det kommer kroppen klara av och då är det roligt igen.
För annars så börjar man Ja. så. Jag brukar lite grann säga att så länge maten är god och frugan är snygg och liksom du sover gott och allt det här, då ligger du rätt på det. Och så fort det där inte är så, då är du inte på ett bra ställe i livet och då ska du studera från träning. Nej, det är bra tips faktiskt. Det gäller nog de flesta sporterna kan jag tänka mig. Tada, bänkpress, det här är ju flaggskeppet. Ja. Det bara är så. Det finns ganska många som inte tycker att det här är flaggskeppet, men för mig, och så är det med alla övningar. Frågar den som är duktig på knäböj så tycker han knäböj är världens bästa övning, och är man inte byggd för knäböj så är det en skräpövning. Och precis så är det med bänk. Är man byggd för bänk så finns det ingen anledning att egentligen köra något annat, och är man inte byggd för bänk så behöver ni inte köra den överhuvudtaget. Men för mig så är det här övning nummer 1. Och varför är den då det? Därför att den på ett enkelt sätt kan du hantera ganska tung vikt. Du har ett hyfsat streck, du kunde få en lite bättre kontraktion egentligen om du inte hade fasta sådär. Men det är också en övning som stärker hela egentligen överkroppen. Du jobbar med tricep, med mittre, främre deltat, hela bröstet egentligen, även om det självfallet drar mest på den undre delen av bringan. I viss mån core, i viss mån lats. Har du inte varit på gymmet på en månad, varför skulle man inte ha varit på gymmet på en månad? Men rent hypotetiskt, om det är någon som inte har varit på gymmet på en månad och sen kör man bänk, så kommer ni att träningsvärk även i latserna nästa dag. För att de är med och håller emot. Så det här är det jag har lagt mest tid på. Idag till min stora frustration så får jag vara lite försiktig i bänkpressandet, för det har helt otippat blivit så att allting som har med bänkpress att göra är lite med idag. Men jag kan visa lite grann hur man gör. Ja, gärna. Och det här är precis lika enkelt som det är komplicerat. Precis som alla andra bröstövningar så är ju bröstet, om vi säger så, det jobbar här nere. Det jobbar inte här uppe. Så man försöker hitta en höjd på stången där du får bra sträck och där du driver med bröstet. När ni kommer upp med stången så ska ni inte komma upp med stången så här. Utan ni ska komma upp med stången med bröstet och sen följa med axlarna. För annars så slutar det nästan jämt med att man blir mer och mer inbunden i axlarna. Om man kommer upp så där till 130-40 kilo sen så blir det aldrig mer än så. Så det gäller att lära sig att pressa med bröstet följt av axlar och armar. Så allting blir som en kedja. Och det finns det en rad olika knep för att göra. Allt från att köra med handdukar under, som korvar för att trycka sig skulderbladen och så vidare och så vidare. Sån här fancy bänk har jag aldrig haft. Jag har haft sån här. Nej. Min bänk, den jag använder än idag, har min granne svetsat ihop åt mig. Okej. Den får vi testa nästa helg. Ja, den är väldigt svårimponerad. jag brukar lägga ringfingrarna på ringen här när jag tränar. Sen går man upp. Härifrån så drar jag fram armbågarna lite grann så. Det är inte mycket som jag går fram lite grann där. Sen går jag egentligen ner och trycker fram armbågarna lite grann där. Ner hit. Det är jag där. Här har jag hyfsat streck i allting. Och härifrån egentligen så känns det mer som jag bara slappnar av. Så åker det upp igen. Så att du ska vara så tight på vägen ner. Och ju tyngre vikten blir, så ska du mer ha en känsla av. För det är svårt att provocera fram det på 70 kilo, men på 250 kilo så är det mycket lättare när man verkligen måste ta i. Att du håller stången och nästan känner som att du försöker böja den så. Det vill säga att du trycker ner armbågarna lite framåt. För då när du kommer ner så kommer du, då kan du inte gå ner så här längre, utan då kommer du gå ner, använda tight i tricep, tight i latsen och allting och sen skjuta ifrån med en enda enhet. Det finns inget rätt och fel. När jag säger bänkpress så menar jag det i en form av träning, alltså som ett träningsredskap för att bygga en bättre fysik. Om man tränar bänkpress för att lyfta så mycket som möjligt i bänkpress, om vi ska tävla i bänkpress, då finns det flera sätt att göra det. De flesta väljer ju då att ha en väldig brygga, man håller stången väldigt brett, man använder den direkt och man försöker korta lyftvägen så mycket som möjligt. Och så. Det är så den sporten ser ut. Så det skiljer sig om man ska göra den sporten av att bara träna bänkpress för att bli stark i allmänna? Jag tycker det. Okay. Jag tycker det. Ja. Självfallet är de stark i vanlig bänkpress, men det är inte det jag säger. Men för mig som inte har tänkt tävla på så vis,
så finns det ingen anledning för mig att hålla tokbrett, ha värsta bryggan och gå ner, för att det är inte optimalt för bröstet. Nej. Det enda som jag är lite sur på så här efter karriären, för det var det jag tänkte jag skulle hålla på och tävla i, var att köra lite gubbtävlingar i bänkpress och så här. Men när jag har haft sån oändlig tur i massa andra saker så var det patetiskt att stå och klaga, men när ingen höll på så just hade det varit roligt om man hade fått behålla axlarna lite till så man kunde ha kört mer bänk. Jag kommer nöta på med det jag gör. Då är det där mer lockande i så fall. Det blir också nästa helg. Nästa helg ska vi bryta arm. Jag har inte brutit arm sedan igår. Jag har ett 130 kilos problem hemma som jag håller på att lära upp i armbrytning. Och går det då? Alltså det går oroväckande bra. För hans del. Han är framförallt väldigt stark i det som väldigt få är. Han är väldigt stabil i handleder och i armarna. Nu får vi låtsas då att det här är skittungt. Då hade man gjort så här. Så gör jag bänk. Ja, men då kör du några halva reps och sen sista. Ja, och det är av samma anledning. Så om det hade varit ett vanligt träningssätt hemma så hade jag gjort så där. Jag går ner, sträcker ut. Det är den här biten som för mig har varit den viktiga. Sen går jag upp så långt som jag känner att bröstet drar. Och sen när det blir mer tricep på axeln än bröst egentligen, då brukar jag gå ner. Och sen låser jag ut. Om det inte är maxvikter eller 1, 2, 3, för då går man liksom ut hela vägen. Ja. Men jag vet inte om det är rätt eller fel. Jag har bara alltid gjort så. Det har alltid fungerat. Och sen lite som de säger, om det inte är trasigt. Ja. Men detta, kör du det när det är armpass också? Bänk? Eller är det bara bröstpass? Jag kör alltid efter ett system. Det här har jag gjort i jättemånga år. Man börjar så här. Arnolds Mr. Olympiaprogram, 6 dagar i veckan. Eller ibland 7 dagar i veckan. Och sen någonstans så börjar man inse att det här funkar inte. Så börjar man dra isär och någonstans i mitten på det här så fick jag hjälp av en tränare från Idrottens hus i Norge som liksom sa det att, och det är bland de bättre råd jag någonsin har fått. Du ska träna hälften så mycket, Magnus, och du ska äta dubbelt så mycket. Och då hade jag provat allting. Jag kom till en platå, jag var i bra form och allting, men det hände inget mer. Så jag testade det. Jag åkte hem och sen så började jag äta massa mer mat och sen så kapade jag bort massvis med träningsvolym. När är detta vi pratar nu? Det här är mitt i karriären eller? Nej, 1994-95. Okej, början på karriären då? När det precis började. För det var en kille som såg mig, som jobbar på Idrottens hus, och så tyckte han sa du ser väldigt talangfull ut, jag är nyfiken på. Så vi tillbringade några dagar tillsammans. Något år efter det sen så hade jag gjort om mina träningssystem. För jag bara klöv dem och höll på. Till slut av mig så tränade jag varje muskelgrupp var 10:e dag. Jag vägde 120 ungefär när jag började med det där. Jag vann världens starkaste man 3 år senare och då vägde jag 144. Och sen slutade jag göra så där när jag vägde 155. För då började jag bli för tung. Men för mig fungerar det jättebra. Åt massvis med kolhydrater. Tungt och precis som jag försökt säga till er idag. Det handlar inte om hur länge ni är här. Det handlar om vad ni gör när ni är här. Och att ni ska låta en muskel dra ihop sig. Så att alla fibrer som finns i muskeln får göra det den kan. Under så hård belastning den klarar av. Sen ska ni hem och vila. Och äta bra saker. Så för att komma tillbaka till de här träningssystemen, det bassystem jag använder idag, jag roterar kroppen på 4 dagar. Jag tränar 2 dagar, vilar en, 2 dagar, vilar 2, 2 dagar, vilar en, 2 dagar, vilar. Fast kroppen är delad på 4 dagar. Det innebär att jag tränar varje muskelgrupp var 6:e dag. Okay. Så bröst kör jag var 6:e dag. Var inte rädd för att ha lång vila, men det är kontinuitet som är det viktiga. Låta muskeln få återhämta sig och sen när den är pigg och fräsch igen, en bra smäll på gymmet.
en örfil hem. Och så, för det är det som växer. Det här med att åka och göra ett jättepass då och då kan ni nästan hoppa över de passen med. Utan kontinuitet, gör något som är hållbart. Samma med diet. Det är väl sak samma om ni vet hur man ska göra om ni inte gör så. Utan gör något som funkar, något som ni klarar av. Jag brukar säga, gör det som är minst dåligt jämt. Ja. För det är som de säger, den bästa träningen det är den som blir av. Ja. Och hade det varit riktigt tungt, vad de har gjort så här, har hållit lite bredare så här, hållit där. Det här är också en övning som har rivit av en förfärlig massa bröst. Men många gånger, jag säger inte att det är så jämnt, men håller man jättebrett så blir det en väldigt kort rörelse där man startar med mycket sträck och låter bröstet ta hela smällen. Så det blir lite säkrare om man håller lite smalare. Och dessutom så ska man nog vara noga med att man har mycket vätska i kroppen. Allt som är vätskedrivande och även i form av mycket koffein och allting sånt där. Allting som drar ur vätska ur kroppen ökar rivningsbenägenheten. Okay. Och sen är det ju självfallet så att håller man på att dopa sig så är risken ofantligt mycket högre för då är inte systemet byggt för det. Styrketräning är egentligen i grund och botten som att driva ett företag. När du driver ett företag då handlar det om att ha rätt färg på sista raden. Det är en kamp för ekonomisk tillväxt. När det är på gymmet så är det en kamp för tillväxt i celler. Så vilket innebär att om du har mer celler imorgon än du hade igår så går ditt lilla företag med vinst. Betänk att det här gymmet, det dödar celler. Det är det som sker när vi tränar. Så är sällan lösningen att vara här 5 timmar per dygn. Utan lösningen är att veta vad man gör när man är här. För att få så stor utdelning av det som möjligt. Med ganska precisa medel få kroppen att få ett budskap om vad det handlar om, vad den ska göra. Och det här är jättesvårt att ta till sig. För där hamnar också en miljö där du har ett system du ska följa, det är jättebra. Men om du inte mår bra, eller om du är trött, om du är sliten, du har ätit för dåligt, du är osams med din tjej, du har massa andra saker som gör att du är inte helt top notch nu. Då får man kanske halvera systemet. För annars så kommer det hela tiden sluta med att man, träningsspråk kallar vi det, blir övertränad, men i livet utanför gymväggen kallar de det där för att gå in i väggen. Det är samma sak. Det slutar med att kroppen sätter in massa försvarsåtgärder för att skydda er. Och lyssnar man inte på något av det där så kommer det nästan jämt innebära, för jag har testat det här själv. Jag har drivit mig själv så hårt så jag hamnade på sjukhuset med skeva blodvärden, jättehögt blodtryck. Och jag bara maniskt körde mina system inför en av mina sista tävlingar. Och då föreläser jag ändå för folk och talar om för folk hur de ska bäras åt. Men det är ganska lätt att bli blind för sig själv. Mm. Lösningen när man blir för när du blir övertränad så börjar allting gå dåligt. Man blir lite mentalt låg och allting går som neråt. Och själv tycker man att lösningen på problemet är att dra åt träningsskruvarna lite till. Vilket sätter det i spinn neråt till. Det är inte så lätt att vara objektiv själv jämt. Så fort det går lite dåligt, ta en vecka fritt. Det är egentligen, om jag ska summera allt jag lärt mig på 30 år på gymmet, så är det just de här sakerna. Att det ska vara en mix av disciplin, kontinuitet, men också lyhördhet. Då kommer man sakta men säkert bygga sig framåt. Sen hur fort det där går, det är egentligen inte så himla viktigt. Och även det här med övningar, de övningar som passar er bäst, kör dem. Det vore väl dumt att köra kompisens favoritövningar om ni inte gillar dem. Och några av de där övningarna är jättekända, marklyft, knäböj, bänk. För mig bänkpress lysande, jag kunde bara kört bänkpress, jag har gjort 300 i bänk. Nästa kille, en hopplös övning för. Kör inte den då, kör den som passar er. Knäböj ska vara världens bästa övning, jag hatar den, jag gör den under protest någon gång ibland. För jag får bara ont i ryggen av det. Träningsredskapen är bara där för att hjälpa er. Och få muskeln och dra isär sig medan du ska dra ihop den igen. Det är det enda de ska göra. Så det är inte så himla noga vad de heter. Mm. Egentligen är det simpelt as that. Ja. Jag tycker vi har varit ganska slitna idag med, va? Ja, jag tror det. Så, vi ska ju hem till oss. Köra lite på mitt lilla hemmagym. Exakt. Bjudet hem lite kompisar från förr. Det ser jag fram emot. Kalle Elaine som kommer vara med nästa gång.
Han och jag tränade ju mycket ihop innan världen så där förr. Kalle kom ju aldrig till världens starkaste man själv. Han var 2:a på kvalet ett par gånger. Men han borde fått varit där. För han är en av de största strongman-grabbarna vi har haft i Sverige. En bra polare. Så vi har kört ett och annat riktigt så här kamikaze-pass hemma hos oss. Vi får väl se vad som händer nästa här. Ja, men det blir kul faktiskt. Och så glömmer vi inte att prenumerera på det här. Prenumerera.